Ja, här står jag på Stortorget i Gamla stan i Stockholm. Det var den här platsen varifrån Stockholm en gång i tiden började byggas. Den gången utan sådana här lastbilar och sånt där. Men det var också platsen för en helt annan typ av händelse för exakt 500 år sedan idag. Och det var nämligen Stockholms blodbad. Stockholms blodbad hör ihop med kröningsfesten av kung Kristian II. Detta var väl mer eller mindre efterfesten på detta spektakel. Och kung Kristian II, från och med denna dag även kallad Kristian Tyrann, var alltså en dansk person som hade blivit kung i Sverige. Och ni kanske undrar varför en dansk nisse hade blivit kung i Sverige. Och då ska ni få se min förra video. Då sa jag så här. Sten Sture hade ju krigat och varit ganska rebellisk mot kung Kristian under många år. Och Kristina var ju också ganska rebellisk med belägring av Stockholm och så vidare. Så då sa Kristian, om du låter mig bli kung så glömmer vi allt annat bråk. Så kommer inte jag döma dig för några brott överhuvudtaget. Kristian har alltså blivit kung på löfte att Kristina Nilsdotter och hennes anhängare inte ska dömas för något brott i kronans namn. För det fanns också andra namn man kunde dömas i, nämligen kyrkans namn. Och då ska vi kolla på en av denna dags andra viktiga spelare, nämligen Gustav Trolle. Och Gustav Trolle var vid denna tid ärkebiskop i Sverige, det vill säga kyrkans överhuvud i Sverige. Och han var lite tjenis med kung Kristian och inte lika mycket tjenis med tidigare riksföreståndare Sten Sture. Och det var ganska många som inte gillade Gustav Trolle. Så det var, man hade skrivit en lista, flera adelsmän hade skrivit en lång lista där man hade skrivit under på att man ville avsätta Gustav Trolle som ärkebiskop. Och det var uppemot 80 män som hade skrivit på den här listan. Förutom en man som hette Hans Brask. Han hade skrivit under med sitt namn och sen hade han lagt hit en liten post-it-lapp eller motsvarande där han skrev: till detta är jag nödd och tvungen. Det vill säga, jag skriver under men jag håller inte med. Och då tar vi oss tillbaka till kröningen. För kung Kristian ville att det här skulle vara en storslagen kröning, så han bjöd in till ordentlig fest. Och han bjöd många av landets rikaste män. En av de som blev inbjudna på festen var faktiskt Gustav Vasa, som vid det här tillfället var 24 år gammal och tillfälligt bodde hos sin svåger i Nyköping. Svågen blev också inbjuden. Och även också Gustav Vasas pappa, Erik Johansson. Nej, inte han. Inte, alltså Erik Johansson Vasa, som levde på 1500-talet. Och som inte var med i bonusfamiljen. Och Gustav hade faktiskt varit fången hos just Kristian i Köpenhamn och kommit hem bara några månader tidigare i maj. Så han kände lite att, nej, den här Kristian är väl inte riktigt att lita på. Jag är lite tveksam på om vi ska gå på fest hos honom. Men svågen och pappa Vasa tänkte att, vadå, fest? Det blir ju kul. Vad kan hända? Vi kör. Och Gustav valde istället att stanna hemma. Festprissarna, pappa Vasa och svåger Vasa tillsammans med många av andra landets rikaste män begav sig till Stockholm för att den 4 november inleda festandet. Eller ja, det började egentligen med kröningen i Storkyrkan i Stockholm. Därefter blev det fest. 3 dagars fest. Det var mat och det var fylleslag och det var mingel. Det var Mikael Bindefeldt, men ni fattar, det var bland det största som kunde hända. På 3:e dagen av festen den 7 november så beordrade Kristian vakterna att låsa samtliga portar på slottet. Så att alla slottets festdeltagare blev fast inne i slottet. Alla utom pappa Vasa, som av någon oklar anledning var utanför slottet vid denna tillfälle. Han var kanske i rökrutan, han var kanske ute och kissa. Eller så var han på någon dåvarande variant av 7-Eleven och köpte snus. Vem vet? Oavsett vad så kom han fram till slottets portar och sa: hörni, det är fest här, jag ska in. Jag är minsann Erik Johansson Vasa, jag står på listan. Vaktarna frissade väl antagligen lite rätt och sa: ja, du står sannoliken på listan. Men tyvärr, portarna är låsta, du kommer inte in. Jo, jag ska in! Och han började tjata och på något sätt så lyckades han övertala vakterna att låsa upp portarna och släppa in honom. Och det skulle han inte ha gjort. Under tystnaden som råder
så kliver Christian upp på scenen och berättar läget. Som ni vet så sa jag till er att ingen av er skulle bli dömda för något brott när ni lät mig bli kung. Men jag kan ju såklart bara stå för kronans anklagelser och inte för kyrkans anklagelser. Så därför har jag välkomnat upp Gustav Trolle. Och Gustav Trolle, han plockade fram listan med namnen på dem som ville avsätta honom. Just den listan jag pratade om förut som han på något vis hade kommit över. Så det hade han svart på vitt vilka som skulle dömas i kyrkans namn för kätteri. Så han började läsa upp på listan. Hans Brask. Du sitter säkert. Erik Johansson Vasa. Du hänger löst. Och också hänger snart i en galge ute på torget. Och så fortsatte han. Tog sig igenom namn efter namn på listan. Och man efter man i slottssalen insåg att de var dömda till döden. Och de var inlåsta. Och kungen bestämde. Och Gustav Trolle bestämde. Och det fanns ingenting de kunde göra åt saken. Så om du någon gång varit på en dålig efterfest så kan jag säga att den här var sannolikt värre. Avrättningarna började den 7 november, ungefär vid middagstid. Och då släpades männen ut en efter en ur slottet, ut på Stora torget där de avrättades. Det började med biskoparna Mattias från Strängnäs och Vincent från Skara som halshöggs med svärd. Och därefter började man ta adelsmän, borgmästare, rådsmän. En efter en släpades de ut ur slottet och avrättades antingen genom halshuggning eller hängning. Och däribland även pappa Vasa. Och så fortsatte det. Antingen släpades de ut från festen i slottet eller så greps de ur sina hem eller från sina arbetsplatser i stan för att också bli dödade. Det fanns också en man som hette Lasse Hass som stod i publiken. Han var så förtvivlad över detta så han grät så högljutt. Så att då tyckte vakterna att han var så störig så att de tog honom och avrättade honom också. Så att det blev lite tyst. Man efter man avrättades på torget. Och enligt ansvarig bödel så dödade han 82 människor. Men det är motstridiga uppgifter. Det finns vissa som säger att det kan ha dödats 100 eller kanske 120 människor. Och alla kroppar blev liggandes från torsdagen till lördagen. Bara för att visa folket vad som händer om man går emot kung Christian. Och det sägs också att dag två så regnade det så mycket så att blodet samlades ihop till floder som rann längs med kullerstensgatorna. Och det är därifrån namnet Stockholms blodbad blev känt. Efter 2 dagar så samlade man ihop kropparna och slängde dem på en likbål. Då såg man till att också gräva upp liket av gamle riksföreståndaren Sten Sture som hade dött ett halvår tidigare. Så kastade man också hans kropp på brasan för att det är tråkigt att han inte får vara med bara för att han är död. Och hur gick det då för Kristina Nilsdotter? Ni vet den här änkan till Sten Sture som höll belägringen av Stockholm och som var den som till slut släppte in Christian i Stockholm mot att hon inte skulle bli bestraffad. Ja, till en början så förlorade hon sina 2 bröder i Stockholms blodbad. Och Christian ville vara snäll så han gav henne 2 val. Antingen så blir hon levande begravd eller så blir hon levande bränd på bål. Kristina blev så skräckslagen när hon fick de här alternativen så att hon svimmade. Hon vaknade upp i en fängelsehåla och slapp välja. Och det gjorde faktiskt att hon överlevde. Men varför hände detta egentligen? Varför gjorde kung Christian så här? Av den lilla detaljen av att bödeln kom från Tyskland så vet vi att det här var planerat. Och det betyder att Christian gick omkring där och festade i 3 dagar. Minglade och skålade med folk med en liten smilgrop vetandes att de här människorna skulle halshuggas några dagar senare. Han ville att alla som var eventuella motståndare till honom, alla som ogillade honom och alla som kunde vara ett hot mot hans makt skulle röjas ur vägen. Och det gjorde han ganska tydligt genom att döda dem. Och det lyckades han med allihopa förutom en man. Nämligen Gustav Vasa. Och Gustav befann sig vid det här tillfället på familjens slott utanför Mariefred.
när han fick veta att hans pappa hade blivit dödad, hans svåger hade blivit dödad, flera släktingar hade blivit dödade. Och även att hans två systrar, hans mamma och hans mormor hade blivit fängslade i Köpenhamn. Men Christian fick med detta sagt en ganska tydlig poäng, och det var att mig bråkar man inte med. Han ville tydliggöra för svenska folket att den som är uppnosig mot honom, den blir halshuggen och liggandes död i 2 dagar på Stora torget så att alla kan se. Så då vet ni det. Det här var alltså platsen där det rann blod längs med kullerstenarna, och det var en helt annan typ av novemberdag än vad det är idag. Gilla gärna den här videon om ni tycker den är bra, och gilla inte om ni inte tycker det, men kommentera gärna varför. Och varför inte kolla in fler videos jag har gjort och berätta vad ni skulle vilja se om, helt enkelt. Så jag önskar er en fortsatt trevlig november, så ses vi nästa gång. Ha det bra, hej!